advent, så idag så ska vi julpynta. Eller jag ska julpynta mitt rum. Och här har jag mitt julpynt. Där är denna påsen som jag har tagit ut. Och jag tänkte att det är väl bara att börja öppna och se vad som finns i. För jag har massa papper där jag lägger i allt. En liten katt. Så ser den ut. Här är en sån här. Den lyser. Den är jättesöt. Sedan så har jag en sån här med snögubbar. Den ska hänga vid min balkongdörr. För det är typ enda stället den går att hänga på. Ja, här har vi den. Sedan så har vi en liten tomte. Alltså det är så att jag har verkligen ingen julkänsla överhuvudtaget. Alltså det ösregnar ute hos oss. Och alltså det är inte jättelångt kvar till jul. Och jag har julhoppat och sånt. Men alltså jag har inte haft någon julkänsla överhuvudtaget i år. Alltså det är typ så att jag inte ens känt för att önska mig någonting i år. För alltså jag har inte haft någon julkänsla överhuvudtaget. Alltså verkligen ingen julkänsla i år. Så här ser den ut. Men jag hoppas på att få lite julkänsla nu när jag julpyntar. Så här ser den ut och den har jag gjort. Och här har vi en liten sån ljuslykta. Eller inte ljuslykta, men alltså jag vet inte vad de heter. Snöglob. Alltså jag har ingen aning om vad de heter faktiskt. Men ja, det är en fisk. Jag kommer ihåg, den här fick jag när min lillebror tog sönder min sån här favorit. Sån här. Alltså den var så söt. Alltså det var verkligen min favorit. Jag har haft den alltså sen jag var bara några år. Och så ställde jag den på köket. Och så sa jag så här: jag ska bara gå och hämta ett papper. Rör inte den. Och vad tror ni min bror gör? Han kommer så här, la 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 la, kapuff, så flyger den ner på golvet och går sönder. Man bara, alltså, ja. Han måste lära sig att hålla koll på sina armar typ. Nej, men nu går vi över till nästa grej och jag har den här. Alltså jag har hur många sådana här som helst. Här har jag en till. Jag har ännu en till, det vet jag. Jag har minst en till. Ja, det är säkert denna. Nej, det var det inte. Detta är något pyttelitet. Åh, det är en liten katt. Jag älskar katter, ja. En liten katt. Här har vi en liten bock. Den här är till min julgran. Jag ska hämta min julgran sen. Jag har inte hämtat den ännu. Den här har jag under min julgran. Och den kan även lysa. Så. Sedan så har jag den här. I fönstret brukar jag ha den. Sedan så har jag någonting här. Jag undrar vad det är. En liten snögubbe. Alltså jag har rätt mycket saker. Och det här är bara till mitt rum. Alltså. Jag sa ju det. Jag har en till. Här har vi den. Det är en liten tomte. Här har vi någon ganska stor grej. Jag tror jag vet vad det är. Jag tror det är snögubbar. Ja, det var det. Den här är jättesöt. Kolla. Sedan den sista saken kommer vi till nu. Och det är den här. Jag vet inte vad det är. Men. Jaha. En till katt. Katter och katter och katter. Massa katter. Och sedan är det bara min julgran också som jag ska gå och hämta nu. Nu har jag hämtat min julgran och jag hittade även min julstrumpa. Visst är den söt? Jag har haft den här sedan jag föddes. Det är min första julstrumpa, jag har den fortfarande. Står mitt namn också. Så ser den ut. Alltså den är så gullig. Och här är min julgran. Ska se om jag får upp den. Just det, jag har en guldig julgran. Alltså jag ville typ ha en grön. För helt ärligt, jag tycker gröna är snyggast. Eller så ville jag typ ha silvrig, men alltså det fanns typ bara guldig här för mig. Och typ rosa, men jag vill inte ha rosa julgran. Jag vill helst ha en grön egentligen, men det var denna som fanns. Och jag har gjort såhär lumpen som satt i, för jag har inga julgranskulor till den. Så att jag har bara improviserat och satt i lite egna saker i den. Jättesnyggt, jag vet. Nej, men alltså, jag har inget att sätta i den. Jag tyckte det var bättre än inget. Det var lite roligt, tyckte jag. För när det är mörkt så lyser de. För det är sådana här självlysande. Nu sätter vi de här foten på julgranen. Så. Sådär. Och den här ska stå på mitt skrivbord. Dock vet jag inte vad.
Jag menar, jag måste ta dem på skrivbordet, men jag vet inte var. Vi får se vart jag sätter den. Men nu kör vi igång och pynta. Här blev den här ljuslingen med snögubbarna. Det är också en filt för fönstret. Men det är för att jag inte gillar att ha så här öppna fönster. Speciellt inte när det är mörkt ute. För jag gillar inte när man ser in och jag inte ser ut. Men så här blev det. Julpyntat klart. Det gick väldigt fort för jag har inte jättemycket att julpynta och mitt rum är inte jättestort. Det är ganska stort men det är inte jättestort. Men det var faktiskt allt för den här videon, så ni får ha en jättebra tredje advent, så ses vi i nästa video. Hejdå!